och välkomna till Felonius sällskapsspel. Idag ska vi verkligen titta på någonting som är så udda att det går inte ens att visa upp det. Så svårt kan det bli ibland. Ja, ni ser ju lite grann kanske varför. Här är en pistol. Och här är pilar till pistolen. Och här är måltavlor till pistolen. Det kunde vi väl förstå i alla fall vad de skulle vara till. Squad 7 är ett extremt djungeläventyr. Det är ditt livs häftigaste speläventyr. Bered dig på en svettig överraskning, står det utanpå Algas version av Squad 7 från 2002. Uppfinnare är Roberto Fraga. Och det är från 8 år. Märkligt nog skulle jag vilja säga. 2-4 spelare. Varje spelare tar helt enkelt sin squad. Jag kommer inte ihåg var den är någonstans. Men det är något av de här korten. Du har ett gäng, 7 stycken i ditt team. Och de här 7 ska då försöka ta sig fram till slutet. Medans en CD-skiva spelas. Och det är det som gör att jag inte kan visa upp det. För det finns ingen spelplan eller någonting. Jag kanske kan visa hur det kan se ut. Här har vi själva bordet. Och här har vi då alla spelarnas team. Och här framför ligger också varsin hög med kort. Det finns olika typer av kort. Det finns nattkort. Det finns dagkort. Då kan du ta fel typ av kort därför att det är natt. Det hör du på djungelljud från CD-skivan. Så förlorar du en teammedlem. Gör du däremot rätt så kan du få tillbaka en teammedlem eller så tar du någon annans eller något sånt där. Det handlar om skatter. Det handlar om att hitta skatter. Det är det som är grejen. Spelet är över när spelarna hör helikoptern återvända, då är skattjakten över. Finns det då bara en spelare kvar så är han givetvis vinnare. Annars är det den som har, vars lagmedlemmar har burit hem flest skatter. Du får räkna max 3 skatter per lagmedlem. Så har du 4 medlemmar kvar, då kan du ha 12 stycken och vinna alltihopa. Jag har aldrig spelat det här spelet, men jag har vägrat konsekvent att sälja det vidare. Jag köpte det för 20 kronor. Det är absolut värt mer än så, kan jag tänka mig. För det här är ett modernt grepp med när det gäller kontra datorspel och tv-spel till exempel. Det är faktum att du också har ett vapen. Och där, så fort det hörs ett ljud som kanske zombiekungen eller dinosauren, då ska du skjuta på de här figuren med en pistol som då ska vara laddad. Den måste ligga laddad hela tiden mitt på bordet. Det är viktigt. Och det liknar ju lite grann ett datorspel. Jag vet inte riktigt hur det här spelet fungerar rent praktiskt. Jag har försökt testa det. Jag sätter en lagom 5 därför att jag skulle behöva ha mera spelare. Och jag tror nog att från 8 år, ja, jag tror faktiskt det skulle vara ganska skojigt. Det gäller som sagt att använda många av sina sinnen. Både höra och lyssna. Det är viktigt. Och framförallt se till så att man följer reglerna. Jag vet inte om jag kan rekommendera det. Det vet jag inte. Det är gjort egentligen av Foxmind Games. Men jag tycker ändå liksom att jag behåller det. Vi får se vad som händer med det. Nu har jag visat upp det. Jag vet inte om det hjälpte er någonting. Tack för att du har tittat. Hej då!